Nu pågår det tropiskt regn här, så jag tänkte att få delge folket. Som ni ser är det många hårdingar som ut och går utan att bry sig om att det regnar egentligen. Jag bryr mig inte heller om att det regnar, men det beror på att jag står på balkongen och har tak över mig. Här har vi några som uppfattat att det regnar och paraplyer. Hej! Hej! Har du också uppfattat att det regnar? Ja, vad fan är det? Det måste ju släcka på att titta. Hej, hej!